bor osäkert. Andra Långgatan. Jag kan inte bli nedsprutad för jag har Converse. Hello boys! Boys, come on boys and girls. Boys and girls, it's Sheila Tequila. Tequila. Vem fan har på sig... Hallå tjejer! I wanna see a piece of that chicken like thing. I was like hell girl. Kom igen. Jag filmar det. Du ser fan mycket bättre ut när jag kollar på det här än kameran. Du ser ut som en gris här. Fetto. Fatass. Det går i Stockholm eller Pitti. Vi gick till jävla Pustervik, det skulle vara punkrock. Åh jo, kul, man spelade värsta bara ja, det var fan inte på några Facebook, alla som är så här coola inne som är hype. Ett folk av Facebook.